6113 eller 2223, formen n. Vi skriver det, n är lika med 15, så det är 0,50. Används ibland för att beräkna ett barns sömnbehov. I formen står n för antal timmar sömn per dygn och t är barnets ålder i år. Hur många timmars sömn behöver en 4-åring enligt formen? Så har vi t är lika med 4. Så har vi n är 4. Så har vi 15 subtraherar 0,5 multiplicerar med 4. Så har vi 15 subtraherar med hälften av 4 är 2. Då behöver de 13 timmar sömn. Det är A. B. Hur många timmars sömn behöver en avbida? Hur många timmars sömn behöver en nyfödd enligt formen? Så enligt formen, det betyder t är lika med 0. Så har vi n när det är 0. Så har vi 15, så tar vi 0,5. Det är 0, då behöver den 15 timmar. Det gör bebisarna. De bara sover och sover och sover. Rita för hand en graf som visar barn som behöver vid olika åldrar. Ska vi titta? Så har vi 0 åldrar. Vi kan ta den här som är 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Det räcker med 16. Har vi 1 där, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Kan vi börja? Vi ska bara ta de som är. Man börjar med 15 där. Vi ska bara ta de som är. Jag gör en annan penna. Som är. Som är jämntal då. Till exempel 2 år. Så 15. Vi ser 0,5x. Det är den som vi ska använda. Så om det är 2 år. Så 15 minus 1. Minus där. Så är det 14. När man är 2 år. 1, 2, då sover man 14. När man är 4 år har vi räknat. Då sover man 13. 13. Där. När man är 6 år. 15 minus 3. 12. 12. Där. När man är 8 år, då sover man 11. När man är 10 år, så sover man 10. Där. Sen när man är 12 år, så sover man 15 minus 6, 9 timmar. Där. Sen när man är 14 så sover man 8 timmar. Så. Där skulle det se ut så. Okej. Kan formen användas för att beräkna vuxna personer som behov? Motiverat ditt svar. Svaret är nej. Varför gjorde jag med 14? Därför att om jag tar 16 nu. Om vi fortsätter med 16. 16-åring då. Så har vi. Vi behöver 7 timmar. Där. Nej, 15 där. 15 och sen 16. Här är 16. Ser vi att vi behöver 7 timmar om det är 16-åring redan. Och det får man inte göra. Åtminstone 8 timmar säger de ju.
Så den funkar bara till man är 14. Så den här formen, funkar bara när man till och med 14 år. Inte mer än så. 15, det får man inte sova. Mindre än 8 timmar egentligen. Även vuxna, de säger bara att det är okej, men egentligen inte det. Okej? Okay?